Hej och välkomna till min kanal, ni som är nya, hoppas allt är bra med er. Själv är det sjukt bra och idag så tänkte jag visa fem topp julklapp randoms, julklapps randoms, crazy boys. Och det första är en tröja som ni kanske har sett, alltså ni som har varit på kanalen jättelänge eller... Ja. Hade jag i en vlogg som jag gjorde. Någon text där på. Aj. Det där gjorde ont. En hårolja. Som luktar så jäkla gott. Den luktar så jäkla gott. Oh. Och det är kokos. Oh my god. Synd att det inte finns sån här kameror som gör doft. Alltså, typ såhär lukta och bara... Sen en deo som är Lady in Black heter den. Och den luktar också så jäkla gott. Ja, så ser den ut. Och sen... så... Mina bröder var så himla tokiga i den här julklappen. Och jag är vuxen. Men ibland får man vara lite barnslig och leka lite. Så, ja. De var helt galna igen här. Så att jag fick inte ens prova själv när jag fick den. Så ja. Men vi gjorde så här tävling. Typ. Ja, jag kan berätta lite längre fram. Så fick jag en citrus. Men vi gjorde ju som jag sa, en tävling. Där man har en tärning och sen ska man sätta julklapparna på bordet. Och sen ska man slå tärningen. Om man får en femma eller sexa. Nej, om man får en etta eller sexa. Då får man ta någons julklapp. Så, ja. Det här råkar bli mina. Fast de här fick jag som så här, alltså morgons, vad heter det? Present, julklapp. Och de där vann jag ju, eller vad man ska säga. Så jag bara, ah! Så ja, hoppas ni tycker... Hoppas ni tyckte om den här videon, så hörs vi i nästa video. Och glöm inte, ta hand om varandra för det är jävligt viktigt.